förbundskapten Jan Andersson på Jämt Kraft Arena. Berätta varför. Ja, alltså min roll som förbundskapten tycker jag det är viktigt att vi har goda relationer med klubbarna, med allsvenska klubbarna. Jag har själv jobbat många år i allsvenskan, men har ju en annan roll nu än tidigare. Så att jag är ute och åker runt. När jag har möjlighet så hälsar jag på ute i landet och tycker det är jätteroligt att få komma och ta del av en vanlig dag i en allsvensk klubb. Vad säger du om resan som Östersunds fotbollsklubb har gjort då? Det är ju en fantastisk resa så här långt, och den är inte slut ännu kanske, det får vi se. Men väldigt bra gjort. Jag tycker också det är en trend inom svensk fotboll att många klubbar idag, man liksom optimerar sina egna förutsättningar och liksom försöker hitta sin väg till att bli konkurrenskraftig. Och det tycker jag Östersund är ett föredöme i det. Halmstad mötte Östersund i premiären och nu möter man Norrköping på söndag. Är det en tillfällighet att du är här just nu? Ja, det är mina gamla klubbar. Det är en ren tillfällighet. Men jag fick vara väldigt tydlig med att jag inte är utsänd som någon form av spioner. Utan nu är jag förbundskapten och ingenting annat. Så att må bästa lag vinna här på söndag och nästa torsdag också för den del. Ja, ska vi säga lite grann om cupfinalen. Är du överraskad att det här i Östersund mot IFK Norrköping? Jag är inte överraskad på det. Så tittar man på fjolårets resultat i allsvenskan, så var det ju två bra lag. Det var bra gjort att framförallt av Östersund då, att ta sig till finalen, men även IFK på sitt sätt. Ju många av de kanske lite större klubbarna som inte är med. Så det är kul. Det är bra, tror jag, att man sprider glasarna i svensk fotboll. Lite kort om landslaget också. Det är ju två killar här som du har haft hand om. Hur är det med Saman och Ken? Saman och Ken gjorde det bra under januariturnén här. De var med. Båda två har ju avgörande egenskaper, spännande spelare. Så vi fortsätter följa här under året såklart. Och de tillsammans med övriga som var med gjorde en väldigt bra turné. Mm. Det är ju ett tag kvar till nästa samling med landslaget. Stora förhoppningar ska vi ha framöver? Förhoppningar ska alltid vara stora. Vi brukar säga att man ska skilja på förhoppningar och förväntningar. För att vi är fortfarande i uppbyggnadsprocess med landslaget. Men jag tycker vi redan tagit stora steg i rätt riktning. Så jag hoppas att vi ska gå till VM. Det har ju varit liksom övergripande målet när vi började med det här. Och tycker visat att vi går på de andra lagen i vår grupp då. Vi har mött alla en gång. Så att förhoppningar om att det ska gå vägen ska vara. Sen hur stor chansen är, det vet jag inte. Men chansen finns absolut. Ja. Och nu ska du titta på lite träning som Graham Potter håller i. Det blir roligt. Ja. Välkommen hit. Tack.